livet, det sätts på prov med olika utmaningar som man kanske inte har räknat med. Men det gäller bara att inte sätta ner huvudet i sanden och låtsas som att de sakerna inte finns. Utan försöka tänka positivt. Och att det finns någonting positivt som kanske kommer ut från det. Även om det är så himla svårt. Jag har inte... Alltså alla människor går in i tuffa perioder. Vad det kan innebära. Att förlora någon man bryr sig om. Att tappa en vänskap. Att det inte går bra på jobbet. Att relationer förstörs. Eller är tuffa under en period. Eller skolan. Med massa prov och tentor och allt vad det är. Och det går... Mycket går bra i skolan för mig just nu. Men en tenta har gått väldigt dåligt. Man får ju skriva om den. Och väldigt många i min utbildning. Och det är ju inte bra av den, alltså de som har gjort tentan. Det är ett vanligt fenomen att det går väldigt... Det är väldigt vanligt att den tentan går dåligt för väldigt många studenter. Vilket är synd att det gick dåligt för mig. Så är det. Det gick ju bättre kanske för någon annan. Vilket man absolut inte ska göra. Jag pluggade, men jag skrev inte på det sättet som de ville att jag skulle skriva på. Vilket suger för mig. Så är det ibland. Man får försöka tänka positivt. Och att det kommer kanske något positivt ur det här. Jag lär mig något nytt. Eller jag får lära mig att ta mer ansvar. Eller att bara lära mig att saker går emot en. Och det gäller att resa sig upp och ta sig igenom dem. Och det växer man jättemycket som människa också. Sen går... Jag pratar inte så mycket om det här. För att jag inte vill hetsa till någonting. Träningen går väldigt bra just nu. Det känns väldigt bra. Jag har mycket, jag har bra rutiner. Han går i det. Och kosten lika så. Klart man kan unna sig. Jag har faktiskt inte... Jag har druckit alkohol på över 4 månader. Så det är jag nöjd över. Jag är ingen nykterist. Men det är klart det är bra att kanske vara borta från alkohol ett tag. Och sen så, ja, för kroppens välmående och sådär. Det är inte bra att dricka av fel anledningar. Inte för att jag säger att jag har gjort det, men det kan vara bra med en liten paus. Så jag är jättenöjd. Att det är många av mina vänner som har festat och varit på middagar och... Gått ut på drinkkväll och man kan hänga med, men man dricker ju alkoholfritt. Cola Zero eller Pepsi Max eller något. Och det är helt okej. Helt okej. Och det är även helt okej att inte dricka. Om man inte, man ska inte dricka innan 18. Men om man inte vill dricka alkohol ska man inte göra det. Det väljer man helt själv. Så att det går ganska bra. Jag har börjat kolla på möbler och köpt lite möbler. Till min kommande lägenhet som jag inte har köpt. Ja, vissa har väl delade meningar om att man köper ett matbord innan köpt lägenhet. Men jag tror faktiskt att det kommer passa. Ja, det var en resa jag slog till. Och sen har jag lovat er att köpa göra naglar. Jag har fortfarande, jag har bitit mycket på mina naglar när jag inte har... fake eller så här akrylnaglar. Och jag har fått sår på fingrarna. Det låter ju lite nasty. Och de går liksom inte bort. Och då svider det ganska mycket. Att de ska liksom komma in och gräva med olika verktyg. Och in i liksom så här typ ugn för naglarna. Och då kan inte jag göra naglar just nu. Men jag säger det. Jag lovar när det är läge så vill jag göra. För att det är väldigt fint också. Och jag gillar ju naglar. Så ni vet. Ta lite tid. Längre än väntat. What to do.
träffa massa fina, nya, underbara människor från min utbildning. Så att det gör mig jätteglad. Och andra ställen. Få nya vänskaper. Och... men jag... oj, hördes det där? Jag vet inte. Jag hörde det, men jag vet inte om ni hörde det. Jag ber om ursäkt, sådana fall kanske vakna till. Mycket känns bra, tentan känns skit. Det är som en jäkla käftsmäll i facet. Så kan det vara ibland. Allt kan inte gå på ett rullande band. Allting annat går bra i skolan. Men det är just lite svårt. Ni får verkligen hålla tummarna på mig. Till mig. Jag vet inte när jag lägger upp den här videon. Men jag skriver tenta på Alla hjärtans dag. Den 14 andra. Så håll tummarna för mig att det går bra. Så måste jag springa från tentan för att jag ska se relationspodden med Bingo och Katrin. Om ni vet vad det är, ni vet. Så ska jag på det och sen ska jag bara mysa med min pojkvän typ. Ingenting speciellt. Då jag inte kan gå ut på restaurang typ för att jag inte kan äta så mycket. Ja. Och ja, jag känner inte riktigt att jag vill gå in på träningen eller varför jag tränar eller riktigt än. Utan det kanske eller kanske inte kommer video senare om några månader. Jag vill som sagt inte att den här kanalen ska handla om det. Och jag gjorde några videos om det för några månader sedan. Kanske typ 8 månader sedan, jag vet inte, ett år sedan. Men jag känner att det skapar mer ångest och stress än gör välvilja. Så. Ja, så jag håller det lite privat. Hoppas det är okej. Sen försöker jag tänka vad det är som händer i mitt liv just nu. Annars kanske lite roliga projekt på gång. Avslöjar ingenting, men det är som sagt väldigt mycket i skolan, så det är mitt prio 1. Jobba lite och jag försöker leva så gött det går helt enkelt. Sen tar jag sommarlov och jag ska åka ut på lite olika resor i sommar. Och jag ska bland annat om Amsterdam med min pojkvän. Tanken var först att vi skulle göra en tågluff genom Europa. Men vi insåg ett att det var lite dyrt. Och 2, jag är åsjuk. Jag är jätteåsjuk när jag åker tåg egentligen, så att det kommer inte. Så att då ska vi åka till Amsterdam. Det ska bli så mysigt. Och om ni har varit i Amsterdam så får ni gärna kommentera tips här. Eller på min Instagram. IssyAsamR. Sen ska jag även till Budapest igen. Jag var ju... ja, det var många som tyckte att det var dåligt att jag åkte dit fast jag spydde. Men om jag hade... strunt samma. Jag visste inte att jag var sjuk i alla fall när jag åkte första planet. Och jag vet inte om jag var matförgiftad. Men jag tänkte i alla fall sätta mig på planet. Om jag har betalat för det. Och det får folk tycka hur ni vill om det. Om ni stör er så mycket på det. Så kan det vara. Vissa saker kan syna i andras ögon. Så jag hoppas att jag är frisk den här gången och mår bra. För jag mådde väldigt dåligt när jag var där nere. Men sen var jag frisk när jag åkte hem. Så att det var väl inte. Det var väl någon slänga något. Så det ska bli jättemysigt. Vi kommer bo på ett så mysigt och fint hotell. Sen ska jag eventuellt till Josefin. Som jag och Josefin har sommar i sommar. Vilket ska bli så mysigt. Och dra en sväng till Ullis. Ulla vet alltså. Ja, ni fattar. Sen ska vi bara hänga lite med kompisar och min pojkvän. Och kanske åka någonstans med hans familj. Eller bara vara i deras hus. De har ju så här pool. Så himla mysigt. Men jag har inte planerat så överdrivet. För att sen ska jag börja jobba sen i augusti, september. Med mitt jobb som förskollärare. Yay. Jag är jättetaggad av att det ska bli superkul. Spännande och nervöst. Så att... oh, det är helt ofattbart att så mycket kul händer. Att jag ska ta examen. Förhoppningsvis om tentan går. Jag ska flytta liksom till min egen lya. How cool. Jag ska få ett heltidsjobb. Den här kanalen kanske går bättre och sen kan utvecklas.
också det här, och min mormor har flyttat till Sverige. Hon bodde i Norge innan, så hon har lägenhet köpt här i Sverige. Jag är bara så himla tacksam för allting och allt stöd jag har fått från familj och vänner och från er. Så att det här året har i alla fall, alltså dåligt med tenta, men generellt sett börjat bra. Och jag försöker se det positiva ur allting ändå. Och saker händer av en anledning och man får bara kämpa sig igenom det helt enkelt. Så den här videon blev lite kort, men det var bara en liten update, rambling. Jag hoppas att ni kanske bara kunde bli lite avslappnade. Och ni får säga vad ni tycker om ljuset. Jag tycker att